Den 23 april förra året hittades 19-åriga Maria knivhuggen till döds i sin lägenhet. Och en skrämmande berättelse om tvångsgifte, hot och våld rullas upp. Trots att Maria länge haft kontakt med sociala myndigheter så lyckades inte samhället skydda henne. I slutet av förra året så fann tingsrätten i Lund att Marias bror var skyldig för mordet. Men domen den kommer inte först idag. Lite senare, just det, domen kommer lite senare idag. Här i studion har vi med oss Marias halvsyster, Saga Lönnelid. Välkommen. Tack. Det har gått 10 månader sedan mordet. Hur mår du idag? Jag mår bra med tanke på omständigheterna. Livet går vidare. Mm. Det är ju en jättespeciell situation eftersom din halvbror är den som väntar på domen idag. Hur är den situationen för dig? Den är obeskrivlig. Det är ändå 2 familjemedlemmar, 2 syskon till mig. Mm. Så det är tungt. Mm. Vad gör du för att hålla de värsta tankarna borta? Fokuserar på mina fritidsintressen, på skolan. Domen kommer som sagt lite senare idag, men om vi skulle backa bandet. Berätta för oss lite om Maria. Vem var hon, tycker du? Maria var en glad, sprallig tjej som tyckte om att ha roligt. Mm. Hur var hennes livssituation? Pressad. Överbevakad. Och inte så mycket frihet. Kan du utveckla det vidare? Inte så mycket frihet. Hur såg det ut? Väldigt begränsad till att göra vissa saker. Mm. Som till exempel? Som till exempel träffa killar, vara ute på kvällarna, leva ett normalt liv. Hur var er kontakt då? För ni har inte vuxit upp ihop. Nej, vi har ju inte samma mamma. Så vi är uppvuxna på helt olika sätt. Och eftersom att de kidnappades till Irak så, och jag var kvar i Sverige så... När fick ni tillbaka kontakten skulle du säga? Efter att de kom tillbaks. Hur gammal var hon då? Ungefär. Hur gammal var hon då? Gammal var 5. 16. Och hur var det sen då, från den tiden och framåt, mellan er? I början så hade vi ingen kontakt, utan hon hittade mig via internet. Och så ringde hon mig och fick tag i mitt nummer. Och efter det så hade vi mycket telefonkontakt, internetkontakt. Mm. Hur populärt var det hemma hos henne, att hon hade kontakt med dig? Jag vet inte riktigt om de vet att vi hade så mycket kontakt. När förstod du då att hon levde under de här så här pressade förhållanden? Alltså, man märker ju på ett sätt hur en person lever redan från att man är liten. Men jag har ju inte reagerat förrän... Nu i efterhand förstår man hur allvarligt det egentligen var. Mm. Vad tänkte du då när ni pratade med varandra om hur hon levde jämfört med ditt eget liv? Orättvist. Vi skiljer bara 1 månad mellan oss. Vi har samma pappa och ändå så fick vi 2 helt olika liv. 2 helt olika öden. Maria hade ju mycket kontakt med sociala myndigheter. Vad var det hon ville ha hjälp med? Hon ville få skyddat boende här i Stockholm. För hon fick det i Landskrona där hon bodde, eller hur? Ja. Hon bodde i Landskrona, fick skyddat boende i Landskrona, som är en väldigt liten stad. Så hon kände sig inte trygg trots att hon fick det? Nej, placerar man någon i samma stad, i en liten stad, så är det väl rätt oväsentligt att ha skyddat boende. Vad visste du om hotbilden mot henne då? Vad visste du att hon var rädd för? Jag vet ju att hon var rädd för vår pappa. Och hon sa liksom, lita inte på honom till mig. Men jag har inte förstått att hotbilden var så pass stor som den egentligen var. Så du kunde aldrig föreställa dig att det här skulle kunna hända? Nej. Hur fick du reda på det? Min mamma ringde till mig. Varav en kvällstidning hade ringt till henne. Och ville ha en kommentar på händelsen. Och hon visste inte heller då att det hade hänt? Alltså din mamma visste inte heller att det hade hänt? Nej, vadå? En kommentar på vilken händelse var ju hennes respons. Liksom. Så på den vägen är det. Och hur reagerade du? Jag blev sur. Att
jag har fortfarande inte fått ett samtal från någon där de säger att min syster har blivit dråpt om livet. Mm. Har jag inte. Här i studion har vi också Sven-Erik Ahlhem, tidigare överåklagare. I det här fallet så... Det som har kommit ut hittills, domen kom ju som sagt idag, men tingsrätten har tidigare sagt att det finns kopplingar till hedersmotiv. Vi får ju se vad domen säger, men vad innebär det egentligen? Ja, det är väldigt viktigt att säga det, att det var i samband med att tingsrätten kungjorde att man fann honom saker förklarad skyldig, som man också sa någonting om hedersmotiv. Det har ju åklagaren å sin sida inte funnit belagt. Så att det är en liten komplicerad bild. Hur ska man förstå det? Ja, alltså motivet ska också vara utrett på samma sätt som alla andra brottsförutsättningar. Man kan inte bara säga att det är sannolikt att det finns ett motiv, utan det måste man också ha belägg för. Och det är väl det som har gjort att åklagaren då ansett sig inte kunna belägga. Åklagaren trodde helt enkelt inte att han kunde bevisa det. Nej, så kan man också säga. Och det blir ju intressant att se vad domen ger också i det hänseendet. Hur mycket står det om motivbilden och vad är fastställt enligt tingsrättens uppfattning rörande den? Mm. Saga, spelar en roll för dig om det står i domen att det finns hedersmotiv? Ja, jag tycker det är fegt att åklagaren inte har sagt att det är hedersrelaterat. Det kan inte vara tydligare. Bara att hon är med att hon var med i en förening om hedersrelaterade flickors. Och med föreningen för att få stöd och hjälp. Ja, bara det borde egentligen räcka och bevisa att hon kände sig utsatt. Varför är det viktigt för dig att det ska stå att det är ett hedersmord i så fall? Jag tycker att de har gjort mycket fel hittills. Det finns mycket saker som kunde ändras. Då kan man i alla fall göra någonting rätt. Mm. För Marias skull. Du menar då samhället i stort? Ja, vad det gäller påföljden då, själva straffet, har det någon betydelse då, vilket, om det nu finns ett hedersrelaterat motiv? Ja, alltså ett motiv som är hänsynslöst, som det är i detta fall, och det förstärks om det är ett hedersrelaterat motiv bakom, det gör ju att påföljden, man ser allvarligare på påföljden, straffvärdet blir högre. Detta är mycket komplicerat därför att å ena sidan är det en mycket ung individ som har begått den här gärningen eller tingsrättens uppfattning. Han var 16 år. Han var 16 år bara, strax över straffmyndighetsåldern. Och det kommer ju att inverka väldigt mycket när det gäller den påföljd som kan komma i fråga. Hade det här varit en vuxen person som hade gjort denna bestialiska gärning så hade det ju varit fråga om livstidsstraff. Men det blir inte alls tal om här. Och det måste man också ha med i övervägandet. Sen finns det en annan komplikation och det är att även om det inte är utrett så finns det ju tankar bakom att det finns andra vuxna individer bakom den här. För att han är så ung. Ja, och att det finns en sån här hedersrelaterad motivbild med i bilden alldeles oavsett hur pass mycket styrkt den är. Mm. Och det medför ju att man kan tänka sig, spekulationsvis i varje fall, att det kanske inte blir bestående, att det är just den här unga individen som blir skyldig till slut. Vi har ju resningsfall tidigare där någon som är dömd för en sån här gärning, ensam dömd, sedermera ändrar sig, talar om att föräldrarna låg bakom och sen har de dömts. Och den möjligheten finns i det här fallet också? Jag vill ju inte spekulera för mycket, men man ska veta om att det finns med i korgen här. Ja. Alltså, om jag vore försvarare för den här unge personen så skulle jag ju lyfta fram de omständigheter som är ändå viktiga att ta hänsyn till. Mm. Nämligen att han ju är ung, att det finns en sammansatt bild som vi inte har klarhet i. Det finns ju personer som inte är hörda ens under utredningen och som skulle kunna bidra till att bringa ljus. Om du skulle jämföra mellan hatbrott som innebär ett strängare straff per automatik och hedersrelaterade brott, vad är egentligen skillnaden där? Ja, skillnaden är ju den som många har efterlyst, att man inte har en klart utsagd försvårande omständighetsgrund när det gäller de hedersrelaterade brotten jämfört med hatbrotten där det finns en sån direkt utsatt punkt. I verkligheten så kommer de andra punkterna som finns som försvårande i lagstiftningen att spela in också när det gäller hedersrelaterat brott med den motivbilden. Men om man tänker sig statistiskt till exempel så är det ju väldigt viktigt och sett ur brottsoffer anhörig synpunkt är det också viktigt att man skulle kunna få en klarhet i klart utsagt att det fanns en sån motivbild. Så det finns för och emot vad gäller att man skulle ha en särskild punkt. Saga, om det nu skulle visa sig att det är eran halvbror som är mördaren och han döms och så döms ingen fler. Varför räcker inte det?
För det finns fler gärningsmän. Mm. Som man säger, han är så pass ung. Och det är ändå min bror. Och en vanlig 16-åring har inte de tankarna. Mm. Naturligt. Man kan säga möjligen att detta är ju oerhört viktigt och centralt. Därför att det är ju otillfredsställande om det är ett sånt allvarligt brott att man inte får tag i de verkliga bakomliggande gärningsmännen. Jag vill ändå höra med dig, Saga. Maria, som jag sa tidigare, försökte att få hjälp flera gånger och ha kontakt med socialen. Vad skulle du vilja att samhället liksom lär sig av den här fruktansvärda historien när det gäller andra tjejer och kanske killar? Ta problemet på allvar och ge dem hjälp. Placera dem inte i en småstad där de kommer från början, utan placera dem långt bort och där de är säkra och följ upp efter hur det går. Tack så mycket, Saga Lundelid, Maria Salsyster, välkommen hit, och tack också Sven-Erik Ahlhem.